På väg på tåget, vi är på väg över till Zermatt där vi ska tillbringa, blir det torsdag till måndag. Så lite skidsemester. Karin med skidorna är med och vi ska faktiskt möta upp Louisas familj där också. Och prognosen ser ut att bli riktigt fin, så jag tror det kan bli en härlig vistelse. Men nu på tåget och bort mot Zermatt. Zermatt. Resan gick ändå bra. Åkte tåg, tre byten. Vi börjar i Schweiz, man kan åka tåg med tre byten och det flyter smärtfritt. Så skönt att vara här, ni ser det soligt. Har redan hunnit med skjuta en hel del bilder på Matterhorn. Det är svårt att låta bli med det här karaktäristiska berget. Men härligt, vi ska vara här i fyra dagar. Och väderprognosen ser ut att vara så här alla dagar. Fokus kommer vara piståkning. Så pistlaggen är med, för här, det är samma här som Engelberg. Det har inte snöat på säkert en månad. Men det känns jäkligt bra, för det här är ett av de ställena med bäst pist i Alperna, ska jag säga. Jag tror faktiskt jag kollar det, de har 360 km pist. Och fördelen här, när det är så här pass varmt väder också, är ju byn ligger på 1600. Men du tar dig hela vägen upp till 3800 till glaciären på Klein Matterhorn. Så som sagt, du har sjukt bra fallhöjd att jobba med. Och en av de längsta pisterna tror jag var 25 km. Så den ska vi inte testa, kanske det kommer karva fullt, för då kommer man bli ganska trött i bena. Men det som annars är lite speciellt med Zermatt, det måste ju ändå vara att det sitter ihop med Cervinia på italienska sidan, så att du kan få både den schweiziska och den italienska touchen. För det finns en hel del bra restauranger, så det kommer säkert bli en hel del fokusmat här. Och då också komma över till italienska sidan, få käka lite italienskt och njuta av några espressos på den sidan. Så ja, ska försöka installera oss på hotellet här och göra oss redo för lite åkning kommande dag. Och det här vi bor, hotell Schönegg. Det ser jäkligt mysigt ut. Jag checkade in på rummet innan. Nu ska vi bara installera och fixa upp skidorna, så är vi redo för en middag sen. Kanske vi ses imorgon. Det tar så lite tid att ta sig ner från byn på 1600 upp till 3800 här på Klein Matterhorn. Men nu uppe på glaciären och det är jävligt cool utsikt. Gondolen ska gå upp, nu är den ny sedan något år tillbaka. Den är jävligt mäktig hur den bara går in på sidan av berget. Men här uppe på glaciären har vi legat träna en hel del i slutet av juli, augusti, september. Och det som är häftigt i år, från, jag tror det är i slutet av oktober, början av november, kommer de ha ett världscupsutlopp som börjar här uppe på schweiziska sidan uppe på glaciären. Går ner över glaciären och sen korsar gränsen ner mot Cervinia och Italien. Och det är ett nytt race. Lite coolt att just korsa gränsen och köra i två olika länder. Och det kommer bli ganska spektakulärt. Jag tror de kommer bli tvungna att bygga ganska nya backar för att göra en bana på världscupnivå. Så lite coolt, det ska bli kul att se. Och det är här uppe man kan köra 25 km pist hela vägen ner till byn. Jag ska inte köra hela vägen nu, utan vi ska köra lite här uppe på glaciären när vi rör oss neråt. Men jag måste nästan ta mig upp och ta ett hel åk. Ska jag visa er senare. Men nu ska jag njuta av pisterna, så drar vi igång dagen. Det är lite sjukt när man ser toppen här nerifrån och ser gondolen gå upp, så är det lite sjukt. Man fattar inte hur de kan bygga på en sån otillgänglig plats. Och så just också, det är bara en stolpe här nere, en på toppen, så det är jäkla luftigt på vägen. Det är riktigt coolt.
måste tyvärr erkänna att pisterna är snäppet bättre än Engelberg, måste man säga. Det är på något sätt att du har den här greppiga, härliga och lite mer flow i dem. Engelberg är så smala, ockuperade, snabba. Här blir det ganska trött i benen då. Kommer ner i dalen här. Nu har vi känt lite på piståket som är ett år längre. Har brett på ganska bra här, så vi är på väg ner till lunch nu, sätta oss i solen och äta en lunch vid två, så kommer det säkert inte bli så mycket åkning. Men jag funderar hur jag ska sätta ihop det här avsnittet och kom på nu. Kommer vi åka fyra dagar, så det var bra väder, så kommer säkert hinna åka, så kommer säkert hinna åka igenom det mesta i systemet. Så kanske bara köra, så kanske bara försöka plocka fram mina favoriter, bästa utsikten, bästa pisten, längsta pisten och lite oroliga grejer. Det är kanske det jag ska göra nu. Så jag ska samla på film, testa Zermatt så gott jag kan. Så ska jag ge mina tips efter. Ett tips måste jag ändå vara att dra ner på italienska sidan mot Cervinia. Njuta en italiensk espresso och en bra bättre lunch. Klart säga att några av favoritbackarna under dagarna är sittliften som går från Schwarzsee upp, och sen har du några backar som är typ 63, 64, 65, lite olika slingor här som har riktigt skön lutning, ganska böljande, lutar på bra, breda pister. De här har varit riktigt sköna att köra, så de måste ni testa på. Några andra fina backar skulle jag säga från Gornegrat ner till Finden, och det är nummer 29, 25, riktigt fina, böljande och lång sträcka, och 25an avslutar rätt brant ner. Så det är några ni måste testa. Ett tips på några andra riktigt fina backar är uppe från Råtorn ner i Kumme. Jag tror pisterna heter typ 13, 15, 18. Riktigt lång, jag tror nästan har 800 fall i där. Och delvis jävligt kuperat, branta. Ja, de måste ni testa på. Zermatts bästa utsikt måste ändå vara upp från Gornegrat när du har hela det här glaciärmassivet, och så självklart ser man Zermatt där borta. Så dit måste vi åka upp och titta. Den bästa matronesikten, man får ju den över hela området, men du vet, den har den här perfekta vinkeln, så den är som en riktig Toblerone. Det tycker jag är här på den här sunniga sidan. Det här jag tycker jag har fått de snyggaste bilderna. Bara när vi hade lunchen är på Findroff-restaurangen, upp här från Råtorn ner mot Sunnega. Det är i alla fall min favoritspot för att fota. Eller för att den delen också åka med Matron i backdrop. Tips måste ju ändå vara, fall man ska åka pist måste ha vassa kanter. Jag har faktiskt bättre på mina kanter mellan varje dag, för det är mycket sten i backen, framförallt då där sliter det. Så antingen lämna in någon gång när du är väg på resa, eller ha med en liten fil eller bryne.
härliga luncher här. Jag tror första dagen åt vi på Findelhof, andra dagen var vi på Ullas nere i Sarvinio, tredje dagen Somse och nu är vi på Servo där vi avslutar resan med en god kaffe. Men jag ska nästan säga min favorit var nästan Findelhof. Jag ska inte säga det förut för att höra dem här. Men det, den utsikten, maten, menyn, alla har varit sjukt bra. Så ifall ni ska hit, testa av alla. Och här är det ganska skönt när man kommer ner från backen. Nu var det lite tidigare så kunde man njuta av en lunch här. Men de andra tre är helt klart riktiga favoriter. Och där är vi faktiskt klara och är på väg hemåt. Vi ska summera den här resan då. Som ni har sett, helt magiskt väder och mycket fin åkning. Så ja, Zermatt har verkligen levererat och glad att kunna få utforska under de här fyra dagarna. Hoppas ni har njutit av all piståkning. Det har faktiskt varit sjukt skönt att åka och kul. Så också att hoppas ni kan ta vara lite av tipsen. Men hörni, tack för att ni tittar. Så ses vi snart igen. Tack och hej.